34, César, en jet de tal som ligger mitt emellan, var Adar. Mitt emellan betyder att vi adderar de två tal som vi har, sen dividerar vi med 2. Så har vi 100 000, adderar med 1 miljon, dividerar med 2. Så har vi 1 100 000, dividerar med 2. Så har vi 5, sen har vi 1 där, så har vi 5 igen. Så har vi 4 nollor. Och det är 550 000. B. Ange ett tal som är större än 2,5. Så är det 2,5 multiplicerar med 10 upphöjt till negativ 3. Större än det, men mindre än 2,5 multiplicerar 10 upphöjt till negativ 2. Så om ni omvandlar den här till decimalform så flyttar vi 3 gånger 1, 2, 3. Så har vi 0,0025. Om vi flyttar den här 2 gånger 1, 2, så 0,025. Så mellan där, 0,0026, så länge ni kommer inte den här. Så det är jättemånga siffror däremellan. 0,0026, 0,0027, till ni kommer till den här. Om ni vill sätta 250 där. Så 249 till exempel. Vill ni förlänga till 0,00250 och sen 0,02500. Det blir ännu mer. Det får ni bestämma.